I denna genomgången så ska vi ta och göra uppgiften figur och visa grafen till en andra grads funktion. Då har vi A-uppgiften en glad mun som ser ut så, det vill säga vi har ett minimipunkt här nere. Och här har vi en ledsen mun, det vill säga då har vi en maximipunkt. Då har vi maximipunkt, då ska det vara ett negativt framför x uppe till 2. Är det glad mun som här, minimipunkt, då ska det vara positivt x uppe till 2. Och vi ska då räkna ut i A. Faktorform och utvecklad form. Om vi börjar med faktorform, f av x är lika med. Och jag tittar på min kurva här så säger jag att där har jag ett nollställe och där har jag ett nollställe. Det vill säga x1 är lika med en 2 och x2 är lika med en 4. Där ser jag mina nollställen på den där. Och då ger ju det k, säger man. Vi vet ju inte om det är någon konstant framför x upp till 2 först nu. Sen har vi x och om vi tittar på om x1 är lika med 2 så sätter jag det lika med 0. Det vill säga då måste jag ta minus 2 på båda. Så då får jag x minus 2 är lika med 0. Och det är det jag ska sätta in här i min parentes. Det är ju nollproduktsmetoden bakvänt kan man säga. Kommer du inte ihåg nollproduktsmetoden kan du kolla på min sida, hemsida Dalles matte. Och sen det andra nollstället hade vi ju som x2 är ju lika med 4. Det vill säga då får vi x2 minus 4 är lika med 0. Där har vi den. Och sen vet vi skärningspunkten också. Med y-axeln, den har vi här uppe. Det vill säga där är en 8. Det vill säga den punkten heter ju 0, 8. Så x är lika med 0 där och y är lika med 8. Då kan vi sätta in det för att räkna ut k-värdet nu. Så y är lika med k gånger x minus 2 gånger x minus 4. Och så sätter vi in att x är 0 och y är 8. Så 8 är lika med k gånger 0 minus 2. Då får jag minus 2 kvar och 0 minus 4 då får jag minus 4. Så 8 är lika med k gånger minus 2 gånger minus 4 är ju 8. Och så dividerar jag med en 8 på båda sidor om likhetstecknet för att få k fritt. Så k är lika med en 1 eftersom 8 dividerat med 8 är 1. Så där har vi k-värdet och då så kan vi skriva den i på vår formel här nu. F av x är lika med, då får vi ju faktiskt bara x minus 2 gånger x minus 4. Ska vi skriva detta i utvecklad form? Ja, då måste vi utveckla det här. Då multiplicerar vi ihop de här. Så då får jag f av x är lika med x upphöjt till 2. Sen är det x gånger minus 4. Det vill säga minus 4x. Och sen så har vi minus 2 gånger x. Så då får jag minus 2x. Och slutligen minus 2 gånger minus 4 är plus 8. Det här kan jag skriva lite förenklat. X upp till 2 minus 4x minus 2x det är minus 6x plus 8. Så här har vi det. Här har vi i faktorform och här har vi i utvecklad form. Jag har liksom paketerat upp detta, utvecklat detta till det här. Så det här är A-uppgiften. Nu ska vi titta på B-uppgiften och då ska jag sudda detta tänkte jag. Och eftersom jag inte får plats riktigt med det här annars. Men det är precis på samma sätt vi ska göra detta nu. Men vi ser ju på vår andra gradsfunktion i B-uppgiften att vi kommer få ett negativt x upp till 2 eftersom det är en ledsen mun som vi har där. Har du glömt det här med andra gradsfunktionen? Kolla gärna min hemsida då på Dalles matte. Och där, vad har vi där då? Jo, då har vi ett nollställe där och ett nollställe där. Det vill säga x1 är lika med en etta och x2 är lika med en trea. Och då kan vi skriva det i faktorform. F av x är lika med k gånger. Sen så tog vi ju och flyttade över och satte det här lika med 0. Så då får vi x minus 1 i första parentesen och i den andra får vi x minus 3. Sen tittar vi var är den y-axeln och det är ju där, det vill säga på en minus 3. Det vill säga x är 0 och y är lika med minus 3. Då sätter vi in det i vår, den här som vi hade från början. Där skriver vi att y
är lika med detta. Och så byter vi ut y mot en minus 3 är lika med k gånger. X är ju nolla, så då får vi minus 1 gånger minus 3. Det vill säga minus 3 är lika med k gånger minus 1 gånger minus 3. Det är två negativa gånger varandra, då får vi positivt. Så då får vi en 3. Och dividerar vi med en 3 på både vänster och höger sida om likhetstecknet, så får vi minus 1 till k. Det vill säga, nu har vi den i faktorform. Minus 1 skriver vi då framför, eller bara ett minustecken kan vi ju skriva om vi bara vill det, för minus 1 behöver vi inte skriva ut. Så då kommer vi att få den att se ut sådär. Sen ska vi utveckla denna, och då så multiplicerar vi ihop dem med varandra. Då får jag ju minus, jag kan göra det stegvis nu, minuset håller jag lite på. Och så utvecklar jag de här två parenteserna till en stor parentes här. Så då får jag x gånger x, det är ju x upphöjt till 2. Sen har vi x gånger en minus 3, det vill säga minus 3x. Och sen så tar vi minus 1 gånger x, då får jag minus x. Och sen slutligen minus 1 gånger minus 3, då får jag plus 3. Nu tar jag bort min parentes och då ändras tecknena in i parentesen. Man kan tänka sig att det är en minusetta jag multiplicerar in här på alla. Minus 3x minus x, det kan vi skriva som 4x. Minus x upphöjt till 2 plus 4x nu eftersom jag byter tecken. Och minus 3 eftersom jag byter tecken även på plus. Har jag ett plus så blir det minus när jag multiplicerar med en minus etta.